Hej och välkommen till Andreas Wetsche, en av grundarna till Five Star Service. Five Star Service är idag ett kvalitetsmärke på att personalen och företaget levererar en riktigt hög standard av service. Service har idag blivit en stor efterfrågan på marknaden. Det finns massor av produkter och tjänster där ute. Men vad är det som gör att kunder väljer ett visst företag före andra? Det är just de här mjuka värdena som idag har fått ett högt värde, nämligen servicen. Det man levererar. Vi är ett företag som tar reda på hur det ser ut där ute. Hur ditt företag levererar. Hur din personal mår. Vi bygger också in värden och en tydlig serviceprofil för er där ni möter kundernas behov på det sätt de vill bli bemötta. Så var med på resan. Var med och stick ut. Var med och gör det som skapar den förändring kunden vill ha idag. Och det som gör att de faktiskt kommer just till er. Tack så mycket.